och välkommen till en ny video. Idag ska jag göra clear slime igen, men förra gången använde jag rakludder. Det ska vi inte göra den här gången, utan vi ska använda bikarbonat istället. Nu får se om vi blandar det med vatten eller om vi bara häller i det här pulvret. Jag tror vi blandar det med vatten. Ja, så det vi behöver är ju då bikarbonat. Så jag har den här liten påse. Ingenting är sponsrat heller. Panduros Clear Blue. Ja, lite linnesvätska. Och sen så kan man ta lite body lotion om man vill. Jag tror jag kommer ta det. Jag har inte sett någon göra med body lotion, men ja. Så jag tycker att vi kör igång. Då börjar vi då. Och man börjar med att hälla i lite lim. Jag ska nog inte göra jättestort, men ja. Så där tror jag på. Man kommer ändå inte se något om jag visar, så att det är ingen idé. Men sen så tar man lite body lotion om man vill ha det. Jag ska bara ta lite för att jag vet inte om det funkar. Så. Och sen så om man vill så kan man röra om, men jag pallar inte för att jag vill. Nu häller vi lite limvätska då. Och nu brukar det inte funka. Nej. Då får man ta i lite mer limvätska innan man häller i den där bikarbonatsgrejen också. Så. Häll. Så. Ja, jag har lite bikarbonat i min hand. Så vi häller i och det funkar! Det har varit mycket mer clear. Man ser ju redan nu att det här är clear slime. Jag vet inte om jag behöver ha i mer bikarbonat, tror jag. Vi kan hälla i lite limvätska först och se vad det var det som behövdes. Ja, det var det. Alltså jag vet inte om ni ser hur det ser ut, men jag kan visa så här. Och ni kanske typ ändå så här, det är ju helt vitt, men det är så här, efter någon dag så blir det alltså jätteklear sen. Det här går inte bra. Så. Lite mer. Okej, den här blev jättelite, men därför att det är inget rakludder som kan fluffa till den. Nu gör den större. Okej, nu är det klart här. Ska se vad det här känns som. Det känns som för slimen köper. Det är typ skönt, men det är clear. Det är inte alls stretchigt, men jag vill göra större. Ska jag göra en sats till? Vi gör så att vi gör en sats till. Så skålen vet om Torsten. Här. Nej, du kan ha den där. Ja, vi har min skål igen. Nu har ni sett hur det går till, men jag vet inte. Vi gör lite fortare nu då. Eller vi syns snart. Ja, nu har vi då gjort en sats till och så här blev det.
Och tack för att ni tittade på den här videon. Ja, och sen så syns vi i nästa video. Och glöm inte att tumma upp, kommentera och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då!